Okej, okay, alltså jag vet inte vad ni tyckte, men alltså min förra true crime-video, alltså den med The Mendes Brothers. Alltså jag tyckte det var så kul. Alltså jag älskar ju true crime. Så här är jag med en ny. Och jag har tagit den här för att jag tror att jag i alla fall inte hört om den förut. Men alltså ni vet typ såhär... kommer jag inte få en enda för det. J.C. Lee Dugard och typ såhär... Fritzel, fan heter han då? Det är många som är så här, som jag är så här, har typ hört många gjort. Och då vill inte jag göra dem. För att det känns som att ni redan vet om dem. Så därför tog jag den här som jag inte har hört förut i alla fall. Så jag hoppas att ni heller inte har hört den här förut. Och medan jag berättar den här sjuka historien så kommer jag även sminka mig, som ni kanske redan har sett. Så vi kör. Okej, okay, som ni kanske redan har sett så ska den här videon handla om John Jemelke. John Jemelke. Oh my god, vilket jävla svårt namn. John föddes då i staden Fayetteville i New York 1935. I skolan så var han den typiska udda killen. Alltså han var ganska tystlåten av sig. Han tyckte om historia, inte för att det är udda, men alltså, ni fattar. Han alltså höll sig undan från idrott. Han tyckte ju verkligen inte om idrott då. Men sen när han graduated, tog studenten typ, så gifte han sig med en lärare och fick 3 barn. Dock så dog ena barnet. Men jag vet inte hur. Men ena dog ett barn i alla fall. Hörde ni vad jag sa där? Men ena dog ett barn i alla fall. Ena barnet dog. Så att han har alltså en fru och 2 barn. Johns pappa investerade då i aktier. Och det här gick ju asbra då. Så att senare när han dog så ärvde ju John alltså en hel del. Så han var ju liksom inte direkt fattig. Alltså han hade en bra summa pengar. Men ändå så skulle han liksom, han skulle ut och plocka pantburkar. Det var typ hans grej. Att liksom han skulle plocka pantburkar och typ soptunnor och så här. Så verkligen så här. Ew. Men ja. John hade då en bunker i hans hus. Eller alltså inte i. Utan under. Alltså det var liksom under hans hus. Och hela familjen visste om det. Inget konstigt med det liksom. De var såhär, okej, okay, ja, det är ju jättenormalt att man har liksom en liten fängelsehåla under sitt hus, ja. Ja, absolut. Jag kommer beskriva hur den här bunken såg ut och hur man kom till den och allt sånt där i slutet av videon. Så, stay tuned for that. Men, så de visste om allting. Men de visste inte att han hade en hel del brudar där nere. För att samma år som John begår sitt första kidnappning blir hans fru sjuk och åker in på sjukhuset. Så därför tror jag att de inte visste om att han hade någon eller några där nere. Och hans barn har liksom inte, alltså de finns inte med i historien så jag tror att de flyttat ut eller någonting. Men ja, som sagt. John kommer att kidnappa 5 tjejer på sin brottstid. Okej, nu använder jag begrepp som jag inte har någon aning om det är riktiga eller om det ens finns. Men ni fattar typ vad jag menar. Och han gick på tjejer mellan 14 till 56 år. Skoja. han gick på tjejer mellan 14 till 53 år. Och alla var i olika etniciteter. Okej, så eftersom att alla tjejer var i olika etniciteter och olika åldrar och allt sånt där, så var det svårt för polisen att se liksom ett mönster typ på vilka sorters offer han tar. Men hur han gick tillväga i alla fall var att på kvällarna brukade han glida runt i sin bil på stan, ni vet, och spana efter tjejer han trodde inte skulle bli saknad. Alltså typ så här värdelösa tjejer, helt enkelt. Så ja, men om jag tar dig så kommer ingen att sakna dig. Så tänkte han. När han då till slut hittar en tjej som han liksom, ja men blev sugen på. Så körde han fram till dem och
på något sätt lurade med dem i bilen. Jag kommer berätta hur han lurade dem varje tjej. Jag har godis! Så han lurade alltid med sig liksom tjejer, alltså det var liksom en och en. Och sen när han var klar med den så släppte han och tog en ny. Så det var inte så att han hade flera stycken nere i bunken, utan han hade liksom en och en. När John till slut hade fått in tjejerna i sin bil så tog han med dem hem. Han band fast dem och höll dem i liksom sådär ett rädd. Alltså han höll dem liksom rädda genom att typ säga att han jobbade för en underjordisk sexuell slaviskt nätverk. Så typ sådana grejer. Och det är så här, vad ska de tro? Alltså helt ärligt. Och alltså det är liksom lätt att säga nu att så här, om fan vad dum de var att de gick på det. Men alltså, vad fan ska man tro? Alltså helt ärligt, vad ska man tro? När man är där inlåst i en liten jävla låda. Okej, men jag kommer inte gå ut med namn. För att de källor jag har letat på så har de inte heller gått ut med namn. Så då är det ju jävligt svårt för mig att veta. Okej, men i alla fall, jag kommer inte gå ut med namn eftersom jag har, jag vet inte deras namn. Men första tjejen togs i alla fall 1988. Och var en 14-årig Native American tjej. Och grejen var att han hotade att om inte du följer med mig nu i bilen så kommer jag skada din lillebror. Och då är det så här, det är klart att hon inte vill att någonting ska hända till hennes lillebror. Så det är ju liksom, ja, men okej, jag följer väl med dig då. Så hon följer då med den här John. Och efter två år med konstanta våldtäkter och liksom tortyr, instängd i den där jävla hålan, så släpper han henne. Han kör henne till hennes hem. Och så är hon fri. Och efter det så gör hon ingen polisanmälan. Alltså, varför kan man ju undra lite. Men ändå så här, vad fan har hon att gå på? Alltså hon har ju liksom inga bevis eller någonting. Så att ja, på så sätt förstår jag henne. Nästa tjej tog han 1995. Som också var 14. Och latinsk. Till henne sa han att om du skulle kunna lämna det här paketet så kan du få lite pengar. Och det är liksom så här, fan, lätt sommarjobb. Men så följde med då och gick ner frivilligt i den här bunken då. För att hon trodde att hon bara skulle göra ett jobb liksom. Alltså sen få pengar och sen dra därifrån. Men nej. För att när hon hade gått ner där i den där bunken så slänger John igen dörren bakom henne. Och där ska hon sitta fast i 2 år med konstanta våldtäkter och tortyr. Men sen efter 2 år så kände John att ja, men nu är jag klar med dig. Så han släppte av henne utanför hennes mammas lägenhet och körde därifrån. När hon sen kom hem så anmälde hon detta. När hon kom hem så anmälde hon det här till polisen. Men eftersom hon har hållit på med droger tidigare så väljer polisen att inte tro på henne. 1994 så tar han sin tredje tjej, en 53-årig vietnamisk kvinna. Han lurade in henne i sin bil, körde henne till ett övergivet hus och våldtog henne för första gången. Sen så band han fast henne, körde hem henne till sin bunker och fortsatte våldta henne varje dag. Till maj 1998 då. Så året efter i maj så körde han henne till en busstation. Gav henne $50 och sa bye, have a great time. Även hon anmälde det här när hon kom hem då. Men polisen trodde heller inte på henne och sa att hon bara hittade på allting. Så att ja. Fast det var ju heller inte liksom lätt för poliserna. För att när han hade lurat i kvinnorna i bilen så körde han ju runt i flera timmar. Så att de skulle liksom inte ha en aning om vart fan de var. Och då är det liksom, alltså det är svårt för tjejerna att ge polisen liksom så här bra ledtråd. Alltså ni fattar, alltså det är skitsvårt att vara polis, herregud. Men hans näst sista offer, alltså fjärde offer, var en 26-årig mamma till 2 barn. Hon var kaukassisk. Det är väl typ en etnicitet av något slag. Men i alla fall, hon var på väg hem från jobbet. Och alltså det var skitväder. Alltså jag tror att det typ spöregnade eller snöade eller vad fan det var för väder. Men
Det var inte kul väder. Men då står ju John där utanför och liksom erbjuder skjuts. Kom och åk med mig, jag skjutsar hem dig. Till mig och min källare. Den detaljen lämnar han ju ute då, men. Så hon hoppade in och tänkte liksom att, åh, fan vad nice, slipper jag gå. Men nej, nej, utan hon blir också fången där i den där jävla hålan. Och hon blir bara, okej, så kan man inte säga, men alltså hon blir hållen där i 2 månader. Med alltså dagliga våldtäkter, som ni kanske redan vet. Alltså fy fan vad vidrigt. Alltså speciellt av den här jävla gubben. Alltså fatta ens att ha hans händer. Alltså bara den där skrynkliga lilla kuk. Oh my god. Fy fan. Men den här mamman då försökte att säga nej. Och fighta emot. Men då tog han bara cigaretter och brände på hennes kropp. Så att det var ju liksom inte rätt så jävla lätt att säga emot liksom. Men grejen med den här mamman var att hon kom ihåg hans bil. Hon kom ihåg färgen, modellen, modellåret, alltså allt. Okej, inte registreringsbeviset tror jag, men alltså, vad heter det? Registreringsnumret. Och polisen söker upp där. De hittar ägaren, men det är inte han. Och det var för att hon hade minst ett nummer fel. Alltså hon hade kommit ihåg 1995, men egentligen var det 1994. Så att därefter så läggs ju utredningen ner för att de inte har något bevis och bla bla bla. Men 2002 kommer och han tar sitt sista offer. Denna gången var det en afrikan-amerikan som var 16 år. Och vissa i det här fallet kan säga att hon drabbades av Stockholm-syndromen. Alltså ni som inte är så medvetna eller insatt i true crime, så betyder det att man börjar gilla sin kidnappare. Men alltså egentligen så är det bara en jävligt bra försvarsmekanism. För att han började gilla henne också, eftersom att han trodde liksom att så, hon tycker om mig. Han trodde ju att hon ville liksom så här, men bli våldtagen och så här, sitta i hans lilla håla där nere. Det var ju så jävla kul liv. Ja, självklart. Men som sagt, då började ju alltså han gilla henne tillbaka mycket. Och han började ta med henne upp till huset och han tog med henne ut. Alltså, han fick följa med och spela bowling. Hon fick gå med på karaokebarar. Alltså det är liksom, de blev väl loppan dem. Och där kan man ju undra, varför sa hon ingenting direkt? Alltså varför sa hon inte till honom, alltså den första hon såg? Men det är så här, såklart så är man ju rädd liksom, för att man har ingen jävla aning vad som kan hända. Man har ingen aning vad han är kapabel till att göra. Satt. När hon fick tillfälle så frågade hon om hon fick låna hans telefon. Så hon kunde ringa till kyrkan och kolla någonting, jag vet inte. Men det hon gör då är att hon ringer till sin syrra. Och berättar exakt vart de är. För då är de alltså på en, ni vet om pantar burkar. Ja, så är de på pantar burkar och då går hon iväg och ringer. Syrran ringer 112 och alltså inte, det tar inte ens minuter innan polisen är där. Och John grips då alltså där på plats. Men det är nu som polisen börjar undersöka Johns hus. För längst ner i hans källare, bakom en hylla, finns det en ståldörr som de öppnar. Där är det en 8 feet, jag vet inte vad, alltså 8 feet. 8 fötter. Ja, inte trevligt för någon som har fot förbi dem, men. Där var det i alla fall en 8 fötter lång tunnel. Som du var tvungen att gå på bara dina 4 ben för att komma igenom. Och där, efter den tunneln, fanns det en till ståldörr. Som ledde till ett 7 meter långt och 3 meter brett rum. Alltså fattar ni liksom hur klaustrofobiskt rum det är? Och i den där lilla bunken då, de där 7 metrarna, fanns det en toalett. Som var gjord av en hink och en aluminiumformad stol.
Mysigt, mysigt va? Ja, det var cementgolv. Alltså det var ju liksom ingen trevlig heltäckningsmatta där inte. Alltså det var ljudisolerat, alltså ingen hörde dig. Det fanns även ett badkar där flickorna blev tvättade med vatten från en trädgårdsvattenslang. Som, alltså det var ju ingen värme om du tror det liksom. Det var ju iskallt. Där blev de tvättade. Och vattnet, alltså det fanns ju liksom ingenstans där vattnet skulle kunna åka ur. Att alltså det liksom åkte ut på det där cementgolvet och... jag vet inte ens. Så det började ju mögla liksom. Alltså ni kan ju fatta hur det luktade där nere. Ja. Sängen som de fick sova... Sängen som de fick sova på var gjord av två... Det stod tygstolar. Men när jag googlade på bilder så kom ju liksom den här bilden upp. Så att jag vet inte riktigt. Jätteskönt. Tänk dig liksom i 2 års tid. 2 år. Ja, men i alla fall. När de grep John så tänkte ju han att så, ah, men det är lugnt. Det kommer bara vara typ så här samhällstjänst eller typ så här en liten kort tid i fängelse. Alltså han tänkte ju inte att han hade gjort någonting fel. Han tänkte att liksom det där var helt okej. Alltså det är det som är liksom det värsta. Alltså han trodde, han visste inte att han gjorde någonting fel. Men domen blir då 18 års till livstidsfängelse. Och inte förrän i år. Alltså i år kan han ansöka om att bli villkorligt frigiven. Och då kommer han alltså vara 86 år. Men alltså ändå, alltså det är alltså aldrig. Du ruttnar i den jävla cellen alltså. Helt ärligt. Eller alltså, ja, vad tycker ni? Alltså, borde han få komma ut? Kommentera. Mina åsikter är ju ändå mina åsikter. Men ja. Dessutom så sålde man alla hans värdigheter. Och splittade summan på de 5 offren då. Så de fick liksom en del år. Och alltså det var ju så här, år 2000 blev han miljonär. Så han hade ju liksom en del värdiga saker. Alltså usch. Nu typ ångrar jag hur jag såg ut. Alltså i början av videon. Och det är så här, vem fan har kollat hit? Det är så att de, alltså ni, alltså. Majoriteten hoppar ju typ av liksom i 2 minuten typ. Man bara, alltså jag kommer se bättre ut. Okej, men hörni, jättetack för att ni kollade på den här videon. Ni som kollar ända hit i alla fall. Hoppas ni tyckte om den här videon. Och klicka jättegärna på tummen upp. Om ni vill ha fler true crimes. Klicka på prenumereringsknappen. Alltså det betyder jättemycket för mig. Så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hejdå! Puss, puss.